så mycket! Ha det bra! Har ni haft en fin dag här på Metal Friday? Jag måste säga att det har varit helt fantastiskt att vara med den här dagen. Det var en underbar stund där vi i Rom körde sig akustiska instrumental lovsång. Hero och Pantokrator. Och vi är jätteglada att här idag få releasa våra nya platta Man with a Mission! Och igår så var vi nere i Tyskland och fick berätta om de goda nyheterna om Jesus Kristus. Det spelar ingen roll vilket land vi är, det spelar ingen roll vilket band vi är. Det viktigaste är att Jesus Kristus får bli synlig idag i vår värld! Och nästa låt har vi tagit från vår första platta, Glory to my King. Jag gör så här. Som ni ser har jag ett kors, ett stort kors. Jag har fått många frågor för ett par år sedan. Är det här på riktigt? Det där korset, är det bara en grej? Nej, det är inte. Jag tror på en levande Gud. Jag tror på en Gud som dog. Men inte bara dog, han uppstod för att du och jag skulle få chansen att få evigt liv tillsammans med honom. Är det inte underbart? Det är fantastiska nyheter. Och en låt på förra plattan handlar just om det här korset. Och vi är det här bandet. Vi är stolta att vara fanbärare för Jesus Kristus. We are proud to wear the Holy Cross! Heroes!
så mycket. Tack så mycket. Ja. Jag har tjatat om detta i över 20 års tid nu. Och det är det enda som gäller i det här bandet. Det är att vi vill presentera den frihet som finns i Kristus. Och i Gamla Testamentet så fick Mose de 10 budorden. Och det var inte för att det skulle vara jobbigt för oss, utan för att vi skulle få hjälp, ledning, hur vi skulle leva våra liv. Det finns så mycket gott i detta. Nästa låt, öppningslåten från förra plattan. Är ni med? See my commands! Okej, innan vi gör detta, snart kör vi igen introduktion igen. Jag presenterar bandet för er. Bakom mig, killen som orkar med allt. Ge honom en riktigt stor applåd. The drummer from Pat to Crater. På keyboard, våran fantastiska vän från Finland, Kenneth Lindqvist! Man måste säga, den som jobbar hårdast med att träna och ligga på, och vi ser han har en grym fin kropp. Han kör hårt till bandet, tycker få oss att leva ett sunt och härligt liv. Han är fantastiskt bra på bas också! Steven K on the bass! Mina damer och herrar, en man som inte behöver någon vidare stor presentation. Här har vi han, Christian Liljegren! Och igen, på gitarr. Min gode vän, vi startar detta fantastiska band tillsammans. På gitarr, Tommy Rainseed!
Som sagt, jag har ett nytt album här idag som heter Man with a Mission. Ja! Texten på den här skivan har också för mig som nybliven pappa blivit att jag har funderat mycket på vilken tid vi lever i. Vi som kristna, vad sänder vi ut våra barn och den yngre generationen? Jag är allvarligt orolig att jag ser i Sverige idag att jag ser så ytterst få unga kristna tjejer och killar som startar band med ett syfte att vinna människor för Jesus Kristus. Det är inte som när jag var 14-15 och kom till tro på Jesus. Fick till med detta, började älska hårdrock samtidigt och genom det började spela på fritidsgårdar, i kyrkor för att presentera en Jesus. Som jag verkligen tror är levande. Och han är levande för mig idag, över 25 år senare. Så står jag här, men jag ser en generation som behöver få bli coachad för att bli hjälpt. Och vi har jättemånga kristna i vårt land som inte mår bra. Det handlar om det med att vi vågar stanna upp och reflektera. Söka Gud mer i våra liv. Gud, hjälp mig att finna min uppgift. Och jag längtar för att se en ny generation som verkligen tar detta på allvar. Ni är en del av det. Vi är en del av det. Därför tror vi på att det finns ett hopp i Kristus för något som kommer hända över hela vår värld. Nästa låt, The Generation of the Brave. Let me capture this day.
samma klippan. Vi tror på Jesus Kristus. Här kommer Standing on the Rock!
Oh!
Jag vill också riktigt ett stort tack till våra arrangörer här idag, Metal Century, för allt ditt hårda arbete och det ni gör. För kristen hårdrock, för att ni ska känna att vi band som verkligen är ute där. Det är underbart att ha ert bönestöd, ha era support, och vi behöver det, för det är en tuff värld där ute. Jag vill också riktigt ett stort tack till Urban Näsvall som har rattat ljudet här kväll, och våran också har ljudet till Albin Jönnesjö! Fantastiskt att ha det här teamet bakom oss. Och vi ska gå tillbaka några år till ett band som var med och bildade för 15 år sedan. Ett band som heter